2205. Förklara varför ekvationen A och B där då är 2205 för matte 2b och matte 2bc vux och matte 2c. Matte 2a 2305. Okej, ska vi titta varför den här har lösningen? Om ni tittar bara för den här lösningen då, så skriver vi 2 gånger 5 är 10 minus 0 är 0. Och sen 5 plus 3 är 8. Så 0 multiplicerar med 8 är 0. Då är det lösningen. Alltså, ledet ska vara exakt lika mycket som högerledet då. Och den andra, except 2, om vi tittar på den här då, så sätter vi en där. Så 2 gånger negativ 3 är negativ 6, minus 10 är negativ 16. Men om vi sätter in negativ 3 där, negativ 3 plus 3, det blir 0. Så negativ 16 multiplicerar med 0, blir det 0. Då är det lösningen. Det är lika. Och det andra nu, om ni tittar här, endast här en lösning, skulle kunna lösa den istället så att ni ser det. Det här är med minne då. Okej. Okay. Nej, det var tyvärr då. Okej. Okay. Men jag kan läsa den. Vad har hänt med min penna? Jag kan läsa den. Så x minus 2 är lika med 0. Ser ni att det är plus 2 där? Plus 2. Så har vi x sub 1 är lika med 2. Ja, ber om ursäkt för det. Och den andra är 3x minus 6 är lika med 0. Då så har vi plus 6. Så har vi 3x. Den här blir 0 är lika med 6. Så tar vi det där med 3. Så den försvinner. Så har vi x är lika med 2. Så försvinner det. Det blev 2 bara. Okej. Okay. Så ser ni att ni får exakt samma. Varför det? Därför att de har bara dubblerat dem. Egentligen om man dividerar den med 2 så får jag också x minus 2. Egentligen. Så när ni har en kvadrat. Alltså en kvadrat. Så här. X plus y i kvadrat är lika med 0. Det är bara en lösning vi har. Eller x minus y i kvadrat. Det får vi bara en lösning. Det här är nästan som en kvadrat egentligen. De har bara dubblerat den andra. När man förkortar den med 2 så får vi exakt samma. Exakt samma lösning då. Så när ni får exakt samma lösning, x sub 1 och x sub 2, då blir det endast har en lösning. Så nu har ni sett nu. Vi har en lösning, två lösningar och en rejäla lösningar.